Right on everybody, Richard och... Bollen är så här, nu ska vi försöka köra... Bra att du följde det med huvudet. Ja, jag vet. Vi ska försöka sätta den här om du... Men sätt den här nere då. Varför spår? Du kan ja, inte vrida. Nu då? Funkar det här? Ja, det där blir bra. Det blir hjälpligt alltså. Ja, men det där blir bra. Så sätt... Så jag var här. Välkommen till karantin... vad heter det? Inte karantin, eller? Karantän. Där har jag till och med ett litet notstativ. Ja. Du får vara någonstans i fokus. Jag kan ju sätta mig på sidan här, Richard. Ja, men... Jag måste trycka. Du har jävligt lite batteri kvar här nu, vänta. Sådär. Nu kommer bollen. Kommer de med det? Här stressar man inte. Inte. Men det går ju. Jo, det går ju. Vi är live. Det låter så live här. Men folk tittar så här, eller inte så? Tror du det? Ja. Vänd på det för fan. Wow. Nej. Ja, du kan inte vrida upp din spel. Nej, men den kommer. Du får bli på sniskan. Jag tror att det är lugnt på den. Tror du det är lugnt? Jag tror att det är sådär man ska göra egentligen. Ja. Är det någon som tittar nu? Kolla nu om det är... Du kanske får vinka. Är det någon som kan skriva en kommentar och kolla så här, funkar det att sända live på den här bredden? Eller så här? Eller måste det vara så? Nu, för jag tror att det är, nu är det så. Det är så här man ska göra, tror jag. Look around, look around. I can hear you, everybody in the back. I can hear you. I made up my mind. I ain't wasting no more time. Så kör vi en gång då med full fart, okej? Nu, okay. 3, 4. Here I go again on my own. Going down the only road I've ever known. Like a drifter I was born to walk alone. Cause I know what it means to walk alone the lonely street of when you make love, do you look
does it look like me? Control, he's back. The man behind.